freshest godis, va? Okej, är ni beredda då? Får ni se vilken som är godast? Är ni med? Här kommer första. Okej, vad ska vi börja äta? Ni får prova. Ta. Jag vill äta den. En gång och fjärna. Han blir lite. Så. Var den god? Jag vill hålla den. Nej, ni måste smaka båda två. Lägg in den. Var den god? Mm. Nej, ta en godis. Ta en godis så länge. Får se om den är godare. Jo. Det är samma typ. Det är samma. Får smaka, får se vilken som är godast. Godisen. Vet du godisen var godast? Vilken tyckte du, Santi? Nej. Det är sant. Lika goda med samma godis. Men då? Makar han samma då? Ja. Nästa? Ja! Nu kommer den. Ja! Ja! Jag börjar med glassen. Jag Maka nu då på glassen en gång. Godis har ett poäng och glass har ett poäng. Godis. Vilken var bäst då? Glass. Han sa godis. Maka dem som sin... Nu smakar likadant. Men han smakar lite annorlunda här. Vilken var godast? Glass! Vilken tycker du, Santi? Godis! Fick du godis nu? Okej, är ni redo för den tredje? Ja. Nej, Santi, är du redo för den tredje? Ja. Då kör vi. Dom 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 dom. Jag börjar med glassen. Nej. Du får börja med glassen nästa gång då. Glassen. Ja, byte. Byt. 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 Ta glassen, Santi. Byt, byt. Det är samma. Smakar inte samma. Jo. Väldigt gott. Vilken var godast? Godis. Tyckte du godisen var godare än glassen, Santi? Ja. Det är lite glassen. Är ni redo för den sista? Ja. Då kommer den. Dum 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 dum. Ja. Vilken vill du börja med? Glass. Du börjar med godis. Smaka på den lilla godisen nu då. Smaka då. Du måste ju smaka och se vilken som är godast. För slicka på den så. Lite grann bara. Det var god. Vilken var den godaste, Nailin? Den. Jag fick i linen. Ja, men vilken var mest lik sin godis? Den där var med, den som mest lik sin godis. Det är den där glassaken. Och så den där glassmörkosen. Sandwich. Den var mest god. Men den likaste, som smakar mest lik glassen. Ja, det var den.
Vilken tycker du, Santi? Glass. Jag tycker bara glass, ja. Man vet någon gång i godis. Hej då! Hej då! Sen video kommer upp.